Jag heter Linn Hallberg. Det är jag som skriver, framförallt får man väl säga, Sigge-böckerna. Om man aldrig har läst en Sigge-bok och man är typ 6-7 och tänker åh, men hästar, de verkar häftiga. Så då tycker jag man ska plocka upp den första som heter Alla älskar Sigge. För det var basen för hur jag började skriva dem. Ja, inspirationen till böckerna kom ju definitivt från min egen ridskola. Och det, jag brukar få frågan, hur hittar du på allting? Och så, det är inget svårt, för jag bara beskriver hur det var. Jag hade de här tjejerna i stallet och de satt i sadelkammaren och käbblade och skojade och liksom pratade häst och snackade om, typ 8-åringarna kunde säga, jag ska gifta mig med Sigge när jag blir stor, ja, vad ska han heta då då? Sigge har funnits på riktigt. Han blev 28 år. Det är ganska gammalt för en häst. Sigge kom in i våra liv när vi bodde i England. Jag bodde där med mina söner och båda red. De var små. Vi hade Sam som är Sigges storebror. Och vi skulle flytta tillbaka till Sverige. Och så fick vi höra talas om att Sam hade en lillebror. Jag kan väl åka och titta, det ska man aldrig göra när det gäller djur. Men vi åkte och tittade och där gick han i hagen liksom lite bortglömd och smutsig och väldigt rädd faktiskt. Så vi tog med honom hem. Men han blev en fantastisk pony. Sigge vann mycket priser. Finalen var att han blev dressyrchampion på en stor internationell shetlandsponytävling i Danmark. Alltså om man är ny i stallet, då tycker jag att man ska gå med någon som är van. Så man får alla de här tipsen. Om ja, varför hästarna gör som de gör. Jag tyckte det var jätteviktigt när jag skrev Sigge-böckerna och när jag hade ridskola för små barn. Det viktigaste är inte till att börja med att lära sig rida, utan att lära sig hur hästarna beter sig. Och varför de gör som de gör. Till exempel att de är flyktdjur. Jätteviktigt att veta. Då blir man inte lika rädd när man sitter på och de helt plötsligt sprattlar iväg. För att en plastpåse kommer flygande eller för att någonting händer. Men det är också skönt.